Tjena och välkomna till en video. Vi har en katt som ligger i min säng. Av någon anledning, hon kanske gillar min säng. Det verkar som det. Hon ligger ofta. Men idag så ska vi. Vi har bara 19 minuter på oss. 10 minuter kanske. Men okej, för att idag tänkte jag åka i ett hus. Alltså, tänkte the first piston aircraft that's breaking the sound barrier. So let's test how it will be to break the sound barrier. How fast will I go? Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to go. Där kom det Mach 1. Okej, vi kom upp i 1181 km i timmen. Det är mycket ändå. Det är rätt så jävla mycket. Där kom igen. Var det? På grund av att. Ja. Ja. You know. Ja men alltså, eftersom att vi börjar, jag vet inte varför vi börjar gå långsamt. Eller det är väl för att det blir mer luft. Men vad tidigt den börjar bara. Okay. First time I have this feeling. När jag kommer fort som ett jet. His name is John C. Jävlar. Och jag älskar sånt här när man får skjuta bombflyg. Typ det bästa jag vet. Jäklar nära det var. Okej, han går he's going down. This is. Du var lite för close. Close. Jag går ner. Den är vid landning i alla fall. Han går ner. Den där verkar också gå ner. Eller? Lite. Det är så mycket som. Okej. Han är död. Då tar vi nästa. Men vi lyckades ändå. Det gick rätt så bra. Plus att det var ett från Norden. Ja, då satt det var nice. nice. Hur nära han med? Han kom mot mig. Nej. Det gör ni. Wow. Kanske inte skulle gjort en sån där attack. Okej, han är nere.
Ja, nu är han definitivt nere. Va? Vad var det som hände där? Det var väl det som kom. Det var en annan som dör. Okej, vart? Resten där nu, resten. Okej, jag tror vi försöker döda. Om vi når typ... Ja, alltid. Fan. Gun jammed. Kanske kan jag göra sån här. Jag lyckas med det. Du dödar inte dem där. Det är mina, vet du. Kolla på det här. Jag ska liksom... Försök att ändå... Okej, vi gör det långsamt här. Och de där... Och sen så liksom... Kommer vi in här. Tar han här. Vad? En minut på oss. Har du andra planer? Nej. Det var inte. Men när de inte kör någon speed då? Hålla oss i... Okej, nej, vi kom bara dit. Åker efter en av mina. Ge fan i det. 20 sekunder, vi klarar den. Femton! Jävlar, nej! Jag fick honom inte! Fan också! Men det gick riktigt bra ändå, det gick... Det vi har lyckats komma upp i det. Jag ska säga, kan vi typ ändra något här? Det verkar inte som att de inte körde stridsvagnar i alla fall. Men jag ska se om det finns lite olika coola kartor kanske man kan köra i såna här ljusmyschus. För jag har inte fått igång, skriv gärna i kommentarerna. Alltså om... comment down below if you know how to start a user mission. Not in custom battles. Here. Because this user mission... I tried everything, but this is what it says to me. It says that it's not a user mission file. And when I start this happens. That was. Fatal error.
Nice. Fatal error. BLK not found. Call stake frames. Listen to War Thunder. Grab reward. Yes. Close. Desktop. Here. Yes, missions. Here it is. Here it is. Here it is. Here it is. Wait, was it, game you... game data. No, not there. Was content. Game data. Units. Was it tank models? Why... wait, what do we have here? Model... okay. Wait, so... do we have that in the... why does it... replay text? I don't wanna change something. Change. Because... I think if I do that, it will... I think I never will... fix this. Because I don't think it... I think if I change something, it will crash. I think my computer, my... wait, how, oh, fuck. How hot is my co... yes. Oh! Okay. It, is, yes. Okay. Oh, it. What do we have? Some more things. Do we? See? No, we don't see. Two, three, four. Okay. So, the things we can do now is to end the video, because I don't know how long I have, how long it taked of the inspelning. Comment. Oh. I don't. Comment down below if you want me to do some more English videos, because I don't know. Because I'm from Sweden, I'm not good at English, so, yes. Yes. Automation Empire. That is a thing that I'm gonna play in a video soon. So soon as possible. When I, goodbye.